Välkommen tillbaka. Det är Nico Agrian. Jag ska gå igenom olikheter med teckenstudium. Om du vill hänga med så sidan 66, du kan börja där. Och sen fortsätter vi. Okay. Förra gången så vi måste ha graf för att kunna se ja, var ligger mindre än 0 eller större än 0 eller sånt. Men man kan göra den också med teckenstudium. Okay. Vi tittar hur det går. Till exempel du har R är lika med, alltså revenue heter den, intäkter då, eller inkomster. X minus 3, eller vinst kanske del med. Parentes, 7 minus X, parentes, det är deras funktionsmodell. Om vi skulle lösa R är mindre än 0, när kan de inte få vinst? Så vi kan skriva här vårt tecken x och sen har vi r här. Och vi ska titta när x är, när r är 0 och sen när r är 0. Okay. Så jätteviktigt. Så x minus 3 är lika med 0 så har vi x är lika med 3. Så har vi 3 här. Okay. Kanske det är 3. Nej, 3, ja. Och sen har vi 7 minus x är lika med 0. Där har vi x är lika med 7. Eller 7 är lika med x, det spelar ingen roll. Så, där. Så om jag skulle testa 2an här. Och sen jag skulle testa 5an där eller 4an, det spelar ingen roll. Och sen testar jag 8an där. Genom att använda dem i R. Så R är lika med. Jag skulle 2 subtraherar med 3 så vet jag redan att det är 7 minus 2. Vet jag redan att den här är negativ så det måste vara negativ där. Jag behöver inte räkna. Jag ska bara göra tecken. Okay. Om jag skulle använda 5an då. Här 5. R är lika med 2. Nej, 5. Det är jag. 5 subtraherar med 3. Och sen 7 subtraherar med 3. Nej, inte 3. 5. X är 5. Okej, okay, så ser jag att det här är positivt. Det här är positivt. Så det är ju positivt här. Okej. Okay. Och sen 8 igen då. R är lika med 8 subtraherar med 3. Och sen 7 minus 8. Så ser jag att den här är negativ. Så det är negativ där igen. Vad det betyder är att jag får bara större än 0 mellan 3 till 7. Men om x är mindre än 3 eller x är större än 7 så får jag mindre än 0, alltså negativ. Okej. Okay. Så ska jag titta på nästa exempel. Lös olikheter. 32 plus 12x minus 2x upphöjt till 2. Större än 0. Det betyder att vi behöver positiv. Så om jag skulle göra den här, lösa den här med antingen faktorisering eller Pico-formel, därför det är andra grads. Det blir så här, negativ 2x upphöjt till 2, addera med 12x, addera med 32, är lika med 0 först. Tittar jag där. Så gör jag så här, dividerar jag alla termer med negativ 2. Så har jag x upphöjt till 2, subtraherar med 6x, subtraherar med 16, är lika med 0. Okej. Okay. Sorry, 16 är ju 16 är 8. 8 och 2. Ja, det blir bra. Så har jag 8 och 2 här. Men jag måste ha 16 så det här måste vara negativ. Och det här måste vara positiv. Så jag måste ha negativ 6 där. Minus 8 plus 2 är ju 6. Så har jag x minus 8. X plus 2. Är lika med 0.
Så det betyder att om jag skulle visa den nu, x, sen jag har min funktion då, som är 32 plus 12x minus 2x upphöjt till 2. Så ser jag att när x är 8, då är det 0. Och när x är negativ 2, jag börjar med negativ 2. Negativ 2, då är det 0. Och sen 8, då är det 0 också. Så jag ska prova med negativ 3. Och sen provar jag också med 2 kanske. Det spelar ingen roll. Därför mellan dessa är ju antingen plus eller minus bara. Och sen provar jag den här med 10. Det ska vi prova. Då har jag 32 plus 12 multiplicerar med negativ 3. Subtraherar med 2 multiplicerar med negativ 3 upphöjt till 2. Så har jag 36 den här negativ redan. Negativ. Och sen jag har negativ till här. Så negativ, negativ. Så det är negativ här. Och du får räkna själv om du tycker att det är konstigt. Och sen är 2. 32. Och därmed 12 multiplicerar med 2. Subtraherar med 2 multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Så ser jag att det här är positiv redan. Därför den här är jättestor redan. Och nästa. Så har jag 8. Så har jag 32. Och därmed 12 multiplicerar med 8. Subtraherar med 2 multiplicerar med 8. Nej, inte 8. Det ska vara 0 ju. 10 säger jag. 32. Och därmed 12 multiplicerar med 10. Subtraherar med 2. Multiplicerar med 10 upphöjt till 2. Så har jag 32. Och därmed 120. Subtraherar med 100. 200. Så har du negativ där. Så före negativ 2 är ju negativ. Mellan negativ 2 och 8 är ju positiv. Efter 8 är det negativ igen. Så det måste vara x är större än negativ 2 men mindre än 8. Då är det positiv. Alltså större än 0. Okay, vi ska lösa den här. Lös olikheten. Vi har 4 x upphöjt till 4 är mindre eller lika med 4x upphöjt till 2. Så om vi skulle göra så att det blir 0 så har vi x upphöjt till 4 minus 4x upphöjt till 2 är mindre eller lika med 0. Så vi låtsas att leta efter 0 först. Så har vi x upphöjt till 4, subtraherar med 4, x upphöjt till 2 är lika med 0. Så har vi gemensam faktor är x upphöjt till 2, så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 4 är lika med 0. Så det är en kvadrat, så har vi konjugatregel omvänt. Så har vi x upphöjt till 2, då har vi x adderar med 2, x subtraherar med 2 är lika med 0. Så har vi 3 rötter, så har vi x där. Så har vi 4x. Nej, inte 4x. X upphöjt till 4. Subtraherar med 4x upphöjt till 2. Den där som vi ska titta. När det är 0 så har vi 0. När det är negativ 2 så har vi 0 också. När det är 2 så har vi 0 också. Nu ska vi testa 3. Vi kan testa negativ 1 där, sen 1 där och sen 3 där. Så har vi. Kan ta den här då. Så har vi 3 upphöjt till 4. Subtraherar med 4 multiplicerar med negativ 3 menar det upp där. Negativ 3. Och sen negativ 3 upphöjt till 2. Så är det 81. 9. Minus 36 då. 9 gånger 4. 36 igen. Så det är positivt där. Och sen är det negativ 1. Negativ 1 upphöjt till 4. Så tar vi 4 upphöjt till negativ 1 upphöjt till 2. Så har vi negativ där. Okej. Okay. Provar vi 1 där.
Det är samma, det är ingen betydelse, så det är negativ igen. Så har vi tre då. Och det blir positiv också där. Och sen positiv där också, så blir det positiv här. Så det betyder att det är från negativ 2. X är större eller negativ 2, men mindre eller negativ 2. Därför att vi pratar om mindre eller lika med 0. Okay. Om den skulle inte ingå 0, så det ska vara inte ingå negativ 2, 0 och 2. Det ska vara så här. Ja. X är mellan negativ 2, det skulle säga så här. Om det är inte den här lika med, så det skulle säga så här. X är större än negativ 2, men mindre än 0. Och sen, eller X är större än 0, men mindre än 2. Det ska vara där svaret. Men vi har den där som vi måste förhålla oss till. Okej, vi ska titta på den här, tredje. Vilka polynomets nollställen då? Så ska vi titta på x upphöjt till 5 subtraherar med 4x upphöjt till 3. Så har vi x upphöjt till 3 som gemensam faktor. Så x upphöjt till 2 minus 4 är lika med 0 då. Är lika med 0. Så har vi x är lika med 0. Och sen har vi x plus 2 och sen x minus 2. Som vi har gjort innan. Så har vi x är lika med negativ 2 och sen har vi x är lika med 2. Så har vi x där. Vi har 0. Jag måste få plats på andra. Så har vi negativ 2 först. Och sen har vi 0. Och sen 2. Och sen vi skulle titta. Är det här en 0 allihopa? Den här 3 stycken där då. Vi skulle titta när det är negativ istället. Okej. Okay? Så om vi ska. Vi testar med negativ 3, så negativ 3 upphöjt till 5 minus 4 multiplicerar med negativ 3 upphöjt till 3. Så har vi 81 gånger 3, det är negativ, 81 gånger 3 är ju negativ 243. Okay. Och sen har vi 27 gånger 4, 27 multiplicerar med 4. Så 16, 80, 96. Så det här är negativ, därför det här blir positiv. Negativ och negativ blir positiv. Så här är det negativ. Mellan 2 och 0. Provar negativ 1, så negativ 1 upphöjt till 5. Så trär med 4. Negativ 1 upphöjt till 3. Så här är negativ, negativ. Så har vi positiv, så det här är positiv. Och ettan där också, det blir positiv. Nej, det blir negativ. Så vi har 1 upphöjt till 5. Så tar vi 4 multiplicerar med 1. Och det blir negativ där igen. Och sen har vi 3. Så 3 upphöjt till 5. Så tar vi 4 multiplicerar med 3 upphöjt till 5. 1, 3. Så det här blir mindre, så har vi positiv där. Så vi har negativ är mellan när x är mindre än eller negativ 2. Då har vi negativ. Och sen eller x är större eller lika med 0 men mindre eller lika med 2. Det är de negativa. Och sen hoppas jag att du har förstått vad jag har gått igenom. Och om du har förstått sen så tittar du på sidan 66 till 69, 1225 till 1235 för att prova de uppgifterna som finns i boken. Och vi ses i nästa genomgången. Ha det så bra. Hej då!